Jeg skal Jokke Hollow from the Deep på RuneScape. Det er et quest. Ja, och där var första gubben avklarad. Det såg ut att gå hyfsat dåligt. Nu kommer mami! Och hon ser arg ut. Och Jocke springer som en dåre.
Och nu har han klarat questet. Och det gick ju så bra, tror jag.